Hej och välkomna till denna andakt från Läxtorpskyrkan på söndagens tema som är den nionde söndagen efter trefaldighet på temat goda förvaltare. Vi ska läsa ur Lukas evangeliet 16. Jesus sa till sina lärjungar: det var en rik man som hade en förvaltare, och denne beskyldes för att förskingra hans förmögenhet. Mannen kallade till sig honom och sa: vad är det jag hör om dig? Lämna in dina räkenskaper. Du kan inte vara kvar som förvaltare. Förvaltaren tänkte: vad ska jag göra nu när min herre avskedar mig? Gräva orkar jag inte, och tigga skäms jag för. Jo, jag vet vad jag ska göra, så folk tar emot mig i sina hus när jag mister min tjänst. Han skickade efter dem som var skuldsatta hos hans herre, en i sänder, och frågade den första hur mycket han var skyldig. 100 krus olja, svarade mannen. Då sa han: här är ditt skuldebrev. Sätt dig genast ner och skriv 50. Sen frågade han näste man: och du, hur mycket är du skyldig? 100 tunnor vete. Då sa han: här är ditt skuldebrev. Skriv 80. Och Herren berömde den ohederlige förvaltaren för att han hade handlat klokt. Denna världens människor beter sig klokare mot sina egna än ljusets människor gör. Ja, jag säger er, använd den ohederliga mammon till att skaffa er vänner som tar emot er i evighetens hyddor när mammon lämnar er i sticket. Den som är trogen i smått är trogen också i stort. Och den som är ohederlig i smått är ohederlig också i stort. Om ni inte har varit trogna i fråga om den ohederliga mammon, vem vill då anförtro er det som har verkligt värde? Och om ni inte har varit trogna i fråga om andras egendom, vem vill då ge er det som ska tillhöra er? Ingen tjänare kan tjäna två herrar. Antingen kommer han att hata den ene och älska den andra, eller att hålla fast vid den ena och inte bry sig om den andra. Ni kan inte tjäna både Gud och mammon. En mening jag fastnar för i denna liknelse är när Jesus nämner det som har verkligt värde. Vad är det som har verkligt värde? Det är givetvis en extremt svår fråga. Men Jesus lyfter den och talar om den. Och enligt Jesu liknelse så är det i alla fall inte pengar som är det som har verkligt värde. Han kallar pengar ohederliga. I våra biblar så står det mammon. Det verkar vara ett lite svårt ord att översätta, men det betyder nog pengar eller rikedom. Och en fråga som liknelsen får oss att ställa till oss själva, det är: hur ser min kärlekslista ut? Var har jag mina prioriteringar? Är det pengarna först, familjen och vännerna sen, och Gud sist? Eller är Gud först och allting därefter? Det handlar inte om att man inte kan söka sig till Gud eller kalla sig kristen om man har mycket pengar. Eller att man för den delen per automatik skulle vara närmare Gud bara för att man har lite pengar. Det handlar kanske inte ens om pengarna i sig. Det handlar om oss, vår inställning, hur vi förvaltar, hur vi förhåller oss till pengarna. Hur vi är goda förvaltare av det som vi har fått av Gud. Den stora frågan är: riskerar pengarna eller något annat att kunna få bort Gud som herre i våra liv? Jesus säger att ingen kan tjäna två herrar. Ingen kan tjäna Gud och mammon. Vänner, bröder och systrar i Kristus, låt oss vända oss till Gud och be. Barmhärtige Gud, du som anförtror ditt rike åt svaga människor, ge oss nåd att vilja det du vill och älska dig över allt på jorden,
så att vi tjänar dig av hela vårt hjärta. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen.